Ja, det behövs mer kunskap hos konsumenterna. Jag pläderar ju för att vi ska få in mera kemi och alltså här, utbildning i väldigt tidigt, alltså i skolan. Därför att, jag menar, det är någonting man behöver ha med sig. Man ställs inför de här frågorna som konsument senare i livet. Vad ska jag välja för tvättmedel? Vad ska jag välja för produkt här och där? Och också inte bli jätterädd när man börjar visa molekyler och sånt där. För det är inte så farligt. Mycket när man köper saker och ting. Framförallt större varor, soffor, fåtöljer, mattor. Sånt som man ska ha inne. Att man vet vad det är man får för någonting. För de pengar man betalar. Det är väl en av de viktigaste sakerna som jag säger. Jag gör ju det givetvis, alltså, och dessutom kan jag ju vara lite besvärlig då, därför att jag ställer frågor till försäljare och sånt där om sånt som de kanske inte alltid vet. Men jag tror att ju fler vi är som ställer den frågan, desto större blir möjligheterna att vi får en förändring. Och förändringen är på väg. Alltså kläder som är brukta, de bör ju rimligen gå till någon typ av återvinning givetvis. Men då har de i allmänhet släppt ifrån sig de kemikalier som de har i sig. Sen finns det givetvis en del färgämnen och sånt där kvar som kan bli problem. Jag har inget exempel på det. Däremot det som bekymrar mig, det är att ännu mer det är att det köps, jag tror om jag minns rätt, ungefär 40 kilo leksaker per barn i Sverige då. Och det, vad är det då för leksaker vi köper? Det är nya produkter. Hur mycket kommer in i frågan om tungmetaller och mjukgörare och sånt här? I den bästa av världen så ska man nog gärna tvätta de kroppsnära kläderna innan man använder dem. Men alltså det som förekommer innan man levererar är att de tvättas, och ibland tvättas de då med tvättmedel som är miljöovänliga. Nonylfenoletoxilat, de har diskuterats en hel del. Och det är restmängder alltså ifrån behandlingen innan. Och sen är det också så att pesticider använder man till exempel i bomullsodlingar och så vidare ganska mycket. Men de försvinner under upparbetningen. Men sen för att hålla kläderna utan angrepp av mögel och annat så kan de behandlas i slutfasen. Och det där är ett bekymmer. Jag vet inte hur vanligt det är, men att det förekommer. Det förekommer också att man sprayar i containrar som transporterar produkter, allt ifrån soffor och madrasser till kläder och så vidare. Och där är det i många fall kemikalier som är mer reaktiva. Det är sådana ämnen som är farliga för dem som lossar och lastar. Vi har också frågan om här och där. Det är nämligen så att vi har en hyfsat hög medvetenhet i Sverige om det här. Men jag har varit på två långa resor den här månaden, eller förra månaden. Och dels var jag i Kina, i Shanghai, och där vi har ett stort projekt på gång med att titta på miljön, göra ett miljöövervakningsprogram som SIDA hjälper oss ekonomiskt för att vi ska kunna vara med, men där det är stora resurser då från det kinesiska universitetets sida. Men där är ju problematiken fullständigt gigantisk. Och det, där jag är ganska säker på att vi har akuta förgiftningsfall. Vi var i ett fågelområde utan fåglar till exempel. Vad beror det på? Vi tittade på sediment som ger ryggradskrökningar på fisk och en massa elände. Sen var jag i Santiago i Chile. Där man pratar om luftmiljön som är oerhört dålig. Alltså man kan säga att jag skulle vilja koncentrera mig allra mest på de folktäta områdena. Alltså Kina, Indien, Pakistan. Jag jobbar en del i Bangladesh. Där har vi jätterisker alltså för utsläpp, och det är ju också därifrån som en hel del av de varor som säljs i Europa och USA kommer ifrån. Du tar upp en sak här som jag tycker är otroligt viktig, och det handlar om tvärvetenskap, alltså att man kan
arbeta tillsammans. Och det motverkas egentligen av den trend som jag säger att vi ska bara satsa på den absolut bästa forskningen. Det vill säga att då är det enskilda projekt som, och enskilda forskare som gör det. Och det är svårt att, få samman kanske 5, 6, 7 forskare och arbeta på samma frågeställning. Tvärvetenskapen är jätteviktig. Och där har man mycket av lösningen till att utveckla mot en mer hållbar miljö.